Det stormar lite idag när jag står ute i laggården. Och jag har en fråga till dig. Kan en överraskning vara väntad? När jag bröt upp golvet här i laggården så hade jag ju förväntat mig att det skulle finnas överraskningar där under. Och det gjorde det också. Bland annat en riktigt stor sten. Jag gjorde så att när golvet var borta, bjälkarna var borta, så bar jag ut alltihopa och så gick jag igenom de stenar som fanns och kände på dem med spettet. Alla gick och rubba utom en. Man känner rätt tydligt igen det här ljudet av en sten som inte vill röra på sig när man slår på den med spettet. Slutsatsen var att den måste bort eftersom den ligger mitt i golvet och den kommer att sticka upp någon centimeter ovanför den framtida betongplattan. Och det känns liksom lite hopplöst att gjuta ett nytt golv i halva laggården och sen ha en knöl i mitten på golvet. Så den skulle bort. Lösningen på att få bort den här stenen för min del blev snigeldynamit. Det var inte mitt första alternativ. Första alternativet, då gick jag och hyrde en bergborr. En sån här elektrisk bergborr. Det finns ju hydrauliska också. De är ju betydligt mer effektiva och jag skulle rekommendera, har man mer att göra än vad jag hade, ju bara en sten att ta itu med, så ska man hyra en sån hydraulisk. Det kostar kanske 3 gånger så mycket eftersom du måste ha en stor kompressor för att driva det här aggregatet, men det går snabbare. För när det gäller att borra i sten eller berg, sten, det är samma sak, så tar det betydligt längre tid än om du kör en borrhammare i en betongvägg. Det är ett nötande. Jag började borra första hålet och jag borrade och jag borrade och jag borrade. Då får man inte glömma bort att en sån här borr behöver kylas med vatten emellanåt för att inte förstöra borrkronan. Temperaturen stiger ju när du borrar och förstör du borrkronan så är det kört sen. Den smälter när den blir tillräckligt varm. Så jag hade en vattenslang liggande. Och så fortsatte jag borra och jag borrade. Och jag borrade. Det tog ungefär en kvart för första hålet. Och då var jag nere på 30 cm. Vilket de räknar med är minimidjupet om du ska spräcka en sten. Sen fortsatte jag borra. Och jag borrade. Och jag borrade. När jag hade borrat hål så hela stenen var täckt i ett zigzagmönster. Så var det dags att börja med spräcka med kilar. Att spräcka med kilar var mitt första alternativ, för det har jag gjort tidigare. Men när det är ett sånt här projekt så kan jag bara avråda från kilar. För det första så är det ett... Det är ett jävla hackande. För att de här kilarna, de som sätter sig fast ganska bra ordentligt och sen får hålla på och slå på dem. Sen nästa steg är att när du väl har spräckt stenen, så är det inte säkert att stenen spricker rakt igenom och du har lösa kilar. I mitt fall, samtliga kilar fastnade så jag var tvungen att borra loss dem. Och då insåg jag att hålla på så här mycket för att få bort den första flisan av stenen, då är det inte lönt att fortsätta med resten. Utan jag åkte tillbaka, lämnade igen borrmaskinen som jag hyrt. Jag lämnade igen kilarna som jag hyrt. Jag lämnade igen borren som jag hyrt. Och åkte till Byggmax och köpte snigeldynamit. Snigeldynamiten måste blandas väldigt noga. Jag köpte 2 2-kilosburkar. Och en 2-kilosburk så är det väldigt exakt med vattenmängden också. Det ska vara 4 deciliter till den här dynamiten i en 2-kilosburk. Sen är det knepigt att blanda för hand. Jag skulle inte tro att det är nästan möjligt att blanda för hand i en 2-kilosburk. 1 kilo kanske, men 2 kilo. Innan den blir flytande, så blir den väldigt massiv, den blir väldigt kompakt. Så jag körde med min elvisp. Eftersom jag är singel så är det ingen som har några synpunkter på det. Och har du någon hemma som skulle ha synpunkter på att du använder en elvisp till det här, då kan jag säga att när du har gjort rent dem efteråt så har de aldrig varit så rena som efter att ha blandat dynamit med dem. En 2-kilos burk räcker till ungefär drygt 1 meter hål. Lite mer eftersom jag hade en klenare dimension. Jag hade 30 mm borr. Har du 40 mm borr, vilket är max och det som är rekommenderat för snigeldynamit, så är det antagligen då är det större åtgång. Då kan man behöva mer beroende på hur stor stenen och hur många hål du har naturligtvis. När snigeldynamiten var blandad så hällde jag den i hålen och sen var det bara att vänta.
Första dygnet så har de ganska bra sprängkraft. Andra och tredje dygnet så mångdubblas den. Så är det inte färdigspräckt efter ett dygn så vänta vidare. Tredje dygnet så var stenen spräckt på alla håll och ledder och gick att spätta isär. Nu är jag helt nöjd med det här, hur resultatet blev. Och nu nästa steg för ladugårdsrenoveringen, det är att jag ska hyra en kompaktgrävare och gräva ut grunden. Dels i det här utrymmet som ska bli livsmedelslokal och dels i lagerlokalen. Allting är förberett så nu väntar jag bara på kompaktgrävaren och de väntar på en reservdel till den. Sen ska jag ta itu med det projektet. Då hörs vi igen. Gillar du den här videon så ge mig en tumme upp. Och vill du följa med på ladugårdsprojektet och allt annat som händer här på gården så prenumerera på den här kanalen. Ha det jättebra så syns vi.